Varmt välkomna till helgmålsbön här i Västlands kyrka inför söndagen före pingst, där temat är Hjälparen kommer. Vi ber. O Gud, du som upphöjt din enda son till din härlighet, sänd oss hjälparen, sanningens ande, så att vi kan tjäna dig med all vår kraft och av hela vårt hjärta. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Evangeliet är hämtat från Johannes 15:26. Jesus sade: När hjälparen kommer som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Också ni ska vittna, ty ni har varit med mig från början. Detta har jag sagt er för att ni inte ska komma på fall. Det ska utesluta er ur synagogorna. Ja, den tid kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni, när den tiden kommer, ska minnas att jag har sagt det. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, det är ett löfte Jesus ger sina lärjungar här. Ett löfte om att när han går bort, så ska han sända någon annan istället. Han ska sända en hjälpare, nämligen sanningens ande. Den här sanningens ande kommer lärjungarna att få erfara. Och det är det som texterna handlar om nästa vecka. Så det tänkte jag inte gå in närmare på här. Jag tänkte närmare beröra en själavårdande aspekt av sanningens ande. För några år sedan läste jag en bok av Tommy Hellsten, den finske teologen, terapeuten, författaren, där han berättar om sin uppväxt som var ganska dysfunktionell. Hans pappa var alkoholist och han åsamkades ganska svåra sår under sin uppväxt, där han kände skam och skuld och stress. Det kändes inte bra på insidan liksom. Det här blev bara värre och värre, och en dag så tänkte han att jag måste göra något. Jag måste ta itu med det här. Jag måste prata med någon. Men han insåg att jag kan inte prata med mina föräldrar om det här. Så han bestämde sig för att gå och prata med ortens präst. Så han ringde och beställde en tid hos prästen på pastorsexpeditionen. Och dagen kom när han skulle gå till prästen och han var supernervös. Men han gick dit och han satte sig. Han vart hänvisad in till prästens kontor och han satte sig på stolarna där, på en stol där. Och när klockan var prick så kommer prästen in och han sätter sig mitt emot. Tommy börjar berätta om alla svåra stunder, allt som gjorde ont på insidan. Han bara öste ur sig och han skakade i hela kroppen. Efter 15 minuter så reser sig prästen upp och säger: Ja, nu har inte jag tid längre med det här, utan jag har ett annat möte som väntar. Hej då. Där sitter Tommy
kvar och blir helt tom. Hans första möte med vuxenvärlden, där han vågar öppna upp för någon om vad han känner. Det som var i Tommy, det som fick han att ta det här steget, det var sanningens ande. Den här sanningens ande verkar i oss. Det är en process i oss som vill berätta sanningen. Men allt som oftast så håller vi det på avstånd och vi stänger igen och vi går vidare, vi kör på. Och är man kille så är man ju uppfostrad att man ska inte visa, man ska inte prata någonting om känslor, utan man ska bara stänga av och gå vidare. Men det är livsviktigt att våga prata. Och det är livsviktigt att det finns forum där man kan vara trygg och där sanningen kan få komma fram. Det är den största uppgiften som jag ser i att vara kyrka. Att skapa forum där man bygger en trygghet och där sanningen får komma fram. Att sanningens ande får inspirera, ge mod och få komma fram. För det är då såren på insidan kan helas. Vi ber tillsammans den bön som Jesus lärde sina lärjungar. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Tillsammans får vi be Herrens välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen. Låt oss så till sist gå i frid och tjäna vår Herre med glädje.